Plattformen. Den sänds idag ifrån ett ganska mulet och disigt och dimmigt Eskilstuna. Jag heter Stig Stjernberg. Spansk senarens inledde vi den här första timmen här i plattformen med. Tor Erling, tyckte ni att det lät som en annan morgon, en söndagmorgon till exempel, så kan det ju möjligen bero på att på dragspel så hördes Hasse Tellemar, om ni nu tyckte att tongångarna var bekanta faktiskt. Denna första timme, ja, vi ska ägna oss lite grann åt språk även den här gången. Och språket, ja, vi ska syssla med några utav våra vanligaste klyschor. Det är faktiskt så att herr stenkakeföreståndaren Ingvar Olsson har gjort en liten sammanställning över såna här klyschor. Och sen ska också samme Ingvar Olsson komma igen med stenkakor i denna första timme. Jag sa att det var ganska så där dimmigt och så här nere i Sörmland idag. Det är fuktigt, men det är ganska varmt, så att hela naturen, den känns som ett sånt där våtvärmande omslag nästan. Den gör gott i själen. Och så är grönskan så där skir, ni vet, ser ut som en fräsch sallad ungefär när man åker igenom landskapet. Det är en ganska trevlig tid det här. Och ni som bor i såna delar utav landet som ni ännu inte har fått vara med om det här, ni har ju något väldigt fint framför er. Vad sägs om lite New Generation? Two Faces Have I.